man inte tänker Superman utan tänker Stålmannen i sitt huvud, är man gammal då? Du är gammal, Sam. Okej då. Men jag är inte så pass gammal att jag kallar Batman för Läderlappen. Nej, inte så gammal än, men du är gammal. Superman är regisserad av James Gunn och i titelrollen ser vi David Corenswet. Stålis har det inte lätt när vi i DCs nya reboot befinner oss i en mer cynisk, mindre förlåtande värld. I och med att jag är lite äldre än dig, Sebastian, så har jag faktiskt Stålmannen som min favorithjälte. En stor del av varför jag tycker om Superman så mycket, det är ju filmen från 1978. Den filmen var den som, det väckte någonting inom mig. Man tittar upp mot skyn och ser honom flyga. Det var helt otroligt och jag har fortfarande liksom en väldigt, väldigt fin plats i mitt hjärta för den filmen. Stålmannen, eller Superman, har liksom inte riktigt funnits i mitt liv speciellt mycket. Men vilken var din första liksom filmupplevelse där du fick samma känsla som jag pratade om med Stålman? Alltså vi hade ett avsnitt inspelat av den här otecknade Spider-Man-serien. Just det. Från typ 70-talet. Skitlöjlig. Ja. Den var ascool. Ja, men jag minns också den som var ascool. Superman fanns inte riktigt där för mig. Jag tror att när man blev lite äldre så skulle man ha en anledning till varför man tyckte det ena eller andra. Och min anledning då, när man var yngre, var så här, men han är ju odödlig. Det enda som går att döda honom, det är ett ämne som inte finns. Det var min anledning till att Superman försvann. För jag ville ha mer liksom, jordnära hjältar som man kunde relatera till på ett annat sätt. Kan inte relatera till Superman. Men Superman har ju faktiskt fått en hel del kritik genom åren. Hur ska vi kunna göra en film om den här snubben? Vad är liksom hans utmaningar? Vad gör honom mer mänsklig, om man säger så, som faktiskt gör att vi blir engagerade i honom? Och jag tycker att det har funnits liksom all rätt att kritisera honom som superhjälte. Efter de första Superman-filmerna så var det ju en liten reboot som kom med Brandon Routh för några år sedan. Och sen så kom ju självklart då Man of Steel. Zack Snyders vision av hans version av Superman. Jag gillade den. För mig så var inte Man of Steel någonting som var så här wow, nya Christopher Nolans Batman. Den ändrade hur vi såg på superhjältar. Precis som Tim Burton ändrade synen på superhjältar på slutet av 80-talet. Vi ska inte gå in på hur mycket jag gillar Batman vs. Superman. Men jag tyckte den här början på Superman som han hade igång Zack Snyder där med Man of Steel. Jag tyckte den var intressant för att det var någonting jag hade inte sett det förut. Och sen så måste jag också säga en sak. Det finns en theme-song till den Stålmannen som är gjord av Hans Zimmer. Om man lyssnar på den låten igen idag så märker man oj, det här var faktiskt en väldigt bra theme-song för Superman. Men det James Gunn nu har erkänt i princip med den här filmen, det är att du kan inte ha en annan theme-song för Superman än den som John Williams gjorde. Det är Supermans theme-song. Det är liksom försök hur mycket du vill. Du kommer aldrig slå den om du inte är ett geni som beyond this world. Och regissören här, James Gunn, känner vi från MCU, Guardians of the Galaxy-filmerna, som du tycker om väldigt mycket. Ja. Jag tyckte om framförallt 3:an av de filmerna. Han har gjort Peacemaker också, och en av Suicide Squad-filmerna. Och nu headline boss över DCs kommande allt egentligen. Blev du glad när du hörde att han skulle ta över? Jag var glad över att det var en kreativ filmmakare som fick ta ton. Jag vet att han får göra lite som han vill. Problemet med James Gunn tycker jag, om vi tar Guardians-filmerna som exempel, så finns det så här moment där han inte riktigt vågar landa i vissa saker, utan det ska direkt in med humor för att bryta av det som då kan vara sorgligt eller vackert eller stort. Liksom att någon står och håller ett brandtal och så blir de nedslagna. Ja. Det händer i varenda film. Och det är så här, jag har sett det där nu. Och så ska det vara upptempo, poppig, lite punkig rockmusik som liksom ska få oss i gasen. Och jag vet vilka strängar du drar i. Alltså för mig blir det så uppenbart. Man har den där spellistan och så bara, den här ska jag ha med i min film. Det är någonting med sättet som han regisserar och skapar på där jag tycker det blir förstå mig rätt, ADHD-igt. Det jag gillar med Guardians of the Galaxy 3, det var att han faktiskt landade lite grann där. Ja, han gör det mycket mer där. Och jag tror det är erfarenheten från de första filmerna. Han kan stanna i dramatiken. Och det är inte, jag kräver inte bara rakt igenom drama. Nej. Det ska vara kul också. Och Guardians var en sån franchise där han kunde göra så med. För det var ingen som visste vilka det var. Nej. Nu är det Superman. Ja. Och då måste man liksom tread lightly. Det här kan verkligen bli så här. Du kan bli alltså, begravd levande och aldrig få sätta din fot i filmbranschen igen om du fuckar upp. Alltså så stor är
Superman. Superman är historiskt sett nummer 1 för folk. Ja. Det är bara så. Det är inte bara filmerna. Det är liksom, det finns Justice League TV-serien, Superman TV-serien. Det finns Superman i så många olika former. Och till och med den här liksom tecknade som fanns när vi var små. Ja. Kommer ihåg den där liksom, det är så fult och liksom campy, men ändå det var Superman. Ja. Och sen har vi självklart serietidningar också. Allt det här behöver James Gunn ta i beaktande när han skapar sin Superman. Den filmen han väljer att kalla för Superman som originalet. Superman är ju DCs svar på Disneys Musse Pigg. Yep. Så här, du kan inte göra vad du vill riktigt. Nej. Han står för någonting som inte bara är vem han är och hjälten i sig, utan för hela franchisen. Batman kallad då? Batman är kallad, definitivt. Det kom ut en trailer för några månader sedan. Jag blev ju väldigt glad över den. Jag tyckte det var intressant med Krypto, att han dök upp. Fast jag inte brukar vara en sån person som tycker om såna här töntigheter. Jag tycker om att det är mer seriöst faktiskt. Men jag bara sa okej, men det är färgglatt. Färgerna poppar lite. Vi har gått ifrån Zack Snyders universum och jag är glad för det. Och jag tyckte att Nicholas Hoult såg ut som en Lex Luthor till skillnad från det vi har sett tidigare som inte... Och han slänger in lite andra superhjältar. Mr. Terrific har jag aldrig träffat på förut. Så det var intressant att säga, man undrar vad den karaktären gör. En sak vi inte heller har pratat om, det är faktiskt Lois Lane. Lois Lane är faktiskt viktig. Det är hon som gör väldigt mycket av det som faktiskt gör Stålmannen till mänsklig. Alltså det är inte bara damsel in distress, utan det är relationen dem emellan. Det är så jäkla skönt att Lois Lane inte är en sån karaktär. Absolut. Någonting som jag gillade väldigt mycket med den här filmen är de två tillsammans. Ja. De har en chemistry. Det finns saker jag gillade med den här filmen. Det finns saker jag ogillade med den här filmen. Och jag tänker att, vi behöver egentligen gå igenom alltihop. Ja. Men vad handlar den om? Ja du, nu blir det här. Återigen lite James Gunnigt. Ja. Att det blir för kreativt. Ja. Det blir för mycket och för många karaktärer som egentligen inte spelar roll. Jag tycker den är knölig att berätta vad det handlar om. Därav introt här. Superman har varit på jorden ett tag. Och han finns. Och vad det verkar som så håller de på att slåss med en massa monster hela tiden. Det är vardagsmat. Ja, det är så här, Metropolis, de lämnar inte ens sina jobb eller sina hem eller butiker när det kommer enormt stora monster. De bara så här, ta en selfie. Och jag förstår vad han försöker göra, att det ska vara kritik mot samhället. Men det här blir lite så här overload av tönterier. Lite obvious. Och har det hänt många gånger i Metropolis tidigare så tror jag inte folk skulle bo kvar. Nej. Då är det så här, okej, det här stället verkar vara en sån magnet för katastrof. Ja, det är som New York. Ja, exakt. Lex Luthor mot Superman. Ja, det är väl det filmen handlar om då. Ja. I guess. Alltså det som driver filmen framåt, det är ju Lex Luthors hat mot Stålmannen. Ja. Stålmannen är för honom en immigrant. En alien från en annan planet som han vet inte varför han är där och han är jävligt avis på att den här personen är så pass stark som han är. Så han gör alltid sin makt, som han alltid har gjort, för att defeata Superman. Sen är det lite så här konflikter mellan länder som är involverat och lite så här konflikter i relationen mellan Lois och Clark. Ja, väldigt färgglatt. Färgglatt är det är James Gunnigt. Bara så här enkel grej. Supermans dräkt. Jag gillar den. Jag tycker den har detaljer som är snygga. Den är liksom, förutom en scen när han filmas framifrån och liksom, man ser liksom kallningarna för mycket. Och jag bara känner så här, det där såg inte så bra ut. Men den ser bra ut generellt sett. Ja, det är handlingen. Alltså, det är så här onödigt att gå in på mer, för att det är inte därför man sätter sig och tittar på en Superman-film. Inte James Gunn Superman-film. Nej. James Gunn Superman-film, det är att du sätter dig på en nybyggd berg- och dalbana och provar den för första gången. Ja. Sen så här, okej, så kanske du behöver köra några fler gånger i framtiden för att verkligen förstå vad det var du tittade på. Ja. Men första gången blir det så här, allt blir tills du kommer i mål. Och så bara... En gång till. Ja, det var inte så jag kände efter filmen, kan jag känna. Nej. Det var inte en gång till. Nej, men Guardians kan jag se igen. Den här vet jag inte heller. Alltså jag har aldrig tänkt att jag kan se en James Gunn-film igen. Så det är samma sak med Peacemaker. Jag tycker Peacemaker var intressant. Det är roligt att haka på liksom, i James Gunns hjärna. Men det är ingenting jag hänger upp högst upp av alla mina liksom, filmer eller serier jag har sett. Utan det är så här, okej.
jag lägger den i källaren. Och sen som någon frågar så bara, men den är lite kul faktiskt. Men den hänger inte här uppe. Det jag hade velat ha mer av i den här filmen. Mer Lois Lane och Clark Kent tillsammans. De var jättebra. Det var jättefint. Och när de då möts, jag hade velat ha mer så här konflikter för att man vet att det finns liksom en energi mellan dem som liksom är så här jobbig att ta på. Ja. Så att de verkligen måste jobba för det. Och jag tror också mer av den här konflikterna mellan länderna. För nu var det mycket grejer som var runt omkring och bara kolla vad roliga saker vi kan hitta på med Superman. De kastar in honom i alla möjliga olika scenarier och massa monster och grejer. Bara, ta det lugnt. Vi måste hinna med att bli typ att observera de här monstren och vad de kan orsaka och allting. Men nu blir det så, jättestort monster, pow, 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 pow. Okej, nästa monster, pow, pow, pow. Så chilla lite, liksom. Ta det lugnt. Han introducerar så mycket nytt i DC-världen och massa karaktärer som knappt får andrum. Hawkgirl, inte med alls, typ. Och jag kan bara säga en sak om Hawkgirl. Jag har inget problem med liksom hur hon faktiskt framställer. Nej. Men det finns ett val här där hon skriker när hon anfaller saker. Ja. Jag hatade det. Hatade det. Guy Gardner, Nathan Fillion, toppen. Mr. Terrific, gillar inte riktigt karaktären egentligen om jag ska vara helt ärlig. Och jag tycker skådespelarens insats är så här, det är kanske regin i det här fallet som faktiskt brister. Nej, jag kan ju ingenting om den karaktären. Men jag tänkte så här, okej, men nu får jag se men för det första, jag tycker inte kostymen är ball. Nej. Jag tycker den påminner om någonting som kommer från Peacemaker. Kraften är inte så coola heller. Nej. Faktiskt. Men det är en gång i filmen en annan karaktär ser hans krafter och använder dem och bara så här, wow. Och jag bara, men det var inte så wow. Nej. Du tror att det var wow, men det är inte wow. En annan sak James Gunn gör rätt dåligt i den här filmen, det är exposition. Det är mycket exposition här, dåligt levererad dialog. Ja. Och det är så självklart att det är exposition och det exposition som inte liksom utvecklar karaktären, som berättar om det exposition, utan det är verkligen bara konkret så här. Men du vet ju att ditten och ditten. Det var för oss. Ja, tack, precis. Tack för det, men... Jag kom på en annan sk som jag gillade och det är Clark Kents familj. Ja. Hans föräldrar. Men det var för lite av det. Jag hade gärna velat ha mer av det. Det är ju också det som gör honom mänsklig. Deras stöd. När han har det svårt så är de liksom, nej, men du vet vem du är. Du vet vilka värderingar du har vuxit upp med. Vi är här för dig. Jag såg inte så mycket av det. Lite grann. Ja, lite grann. Men inte så överdrivet. Nej, men det känns lite som att Kevin Costner gjorde det bra i Man of Steel, tycker jag. Specialeffekterna. Ja, det är trots allt en Superman-film. Så, helt okej. Helt okej. Det var ingenting som jag kände så här att jag blev blown away av. Man of Steel, om jag ska jämföra lite grann, så var det lite mer så. För där skedde det saker som jag inte sett Superman göra tidigare på film. I det här fallet så är det ingenting han gör som jag egentligen blir imponerad av. Nu ska jag jämföra fighterna i den här filmen med tidigare fighter som Superman har haft. Dels i Superman 2 så var fighten med de här 3 Kryptonians, det slår det här. Och fighten med General Zod i Man of Steel. General Zod, han är en karaktär, man kan kritisera Zack Snyder för att ha dödat honom i slutet, men han är en karaktär som visade på att om du inte dödar mig, då kommer jag fucking förstöra din värld. Det är liksom, det är det enda sättet. Och den konflikten kände jag inte riktigt här. Nej, det är väl lite det. Jag kände inte riktigt konflikt överhuvudtaget i den här. Varken med liksom vad som skulle hända med världen på grund av de här hoten som kommer, så kände jag inte så här, oj vad jag bryr mig. För det fanns inga karaktärer jag kunde knyta an till. Jag hade velat ha liksom mer, och då brukar de ju göra så i en film att de introducerar ett barn. Du vet, bara för så här, nu kan du knyta an för det här. Men de hade liksom ingen karaktär jag brydde mig om, för det handlar om ett gäng superhjältar som ingen kan döda. Och så Lois Lane som också är lite badass i den här filmen och inte bryr sig om någonting. Och om hon hade varit inne på Daily Planet, om alla hade varit inne på Daily Planet och det hade raserat och alla hade dött, jag hade inte brytt mig. För det är så här, det är ditt eget fel att du är kvar. Varför är du kvar för att dra? Det som lyfter det som du pratar om där, det är David Corenswet. Ja. Han är en väldigt bra Superman. Ja. Jag måste erkänna att han är nog den bästa jag har sett sen Brandon Routh egentligen försökte kopiera Christopher Reeve. Ja. Han funkar riktigt, riktigt bra. Han får inte jättemycket tillfällen att vara Clark. Och så att man ser den här dualiteten. För att jag menar, om jag ska vara helt ärlig, liksom, Henry Cavill, när han var Clark Kent,
så var han inte Clark Kent, han var fortfarande Superman. Ja. Det var bara att han hade glasögon på sig. I det här fallet så fanns det någonting där. Ja, det fanns en viss skillnad. Ja, exakt. Och jag tror liksom, fan man kan lyfta fram det mer också. Ja. Min sammanfattning är att jag tycker att det var för mycket kreativitet. Alltså det kastades för mycket grejer på det här stora buffébordet. Det blev alldeles för mycket och jag tror James Gunn återigen måste liksom ta ner sig själv på jorden lite grann och liksom hålla fast och kvar karaktärerna. För att vi tycker att det är coolt med superhjältar, men för att vi ska relatera till dem så måste de ha mer mänsklighet. Och det räcker inte med att de säger att de är mänskliga eller icke-mänskliga. Vi måste känna det. Det fanns såklart saker jag tyckte om här. Det är ingen rulle jag kommer se om igen, tror jag. Däremot så vet jag att det byggs upp ett universe nu, så att det ska bli intressant att se vad som händer i det här universumet. Framförallt är jag intresserad av vad han kommer göra med Batman. Men kommer han bli en Adam West-kopia? Jag vet inte, det är inte vad heter han? Vampyr-Batman. Robert Pattinson. Det är ju ett alternativt universum. Han kommer inte kunna göra Batman jättemörk. Den kommer ju fortsätta. Den serien kommer ju fortsätta vid sidan av. Han kommer ju nästan få göra lite så här, en sån Batman. Det ska bli intressant. Alltså jag säger inte att jag ser fram emot det. Tread lightly. Ja, återigen. Mr. Gunn. Tread lightly. Alltså Superman är en sak, men alltså fuckar med Batman. Batman kommer att göra folk jättearga. För min del så, alltså det låter lite så på det också. Det lutar åt en rekommendation. Ja. För att man kan inte missa starten på ett nytt universum. Nej. Det går liksom inte. Och det här är inte så pass dåligt eller så pass bra egentligen. Men att vi ska säga så här, spring inte till bio. Är ni sugna på Superman? Självklart kolla på bio. Ärligt talat, du kan kolla på den hemma också. Ja. Det är inget måste. Men jag bara tänker så här, det är semestertider i Sverige. Gå och kolla på Stålmannen på biograferna. Absolut. Du och jag pratar ju alltid om trailers och hit och dit, och du blir alltid så här, och du hade ju faktiskt rätt om Superman. Jag lät hans namn igen, hade han rätt om Superman. Och nu har jag då blivit exalterad över en ny trailer, den sista trailern för Fantastic Four-filmen. Du har inte knusat, om man ska säga det på norska, min dröm om att den ska vara bra än. Nej. Så vi ser fram emot Fantastic Four och att recensera den. Men innan vi gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Slut. Den kommer vara helt okej. Så. Tack. Bra. Enda jag vill.